Välkommen tillbaka. Det här är uh, Nika Agrian. Vi ska gå igenom subtraktion av negativa tal. Här som du ser här. Nej, jag har inte penna. <laughs> Så där kommer Okej. Okay. Som jag har sagt innan, jag föredrar att du öppnar din bok i matematik 1a. en matematik så det är det i sidan 33 till 34 du kommer att jobba med uppgifterna 2036 till 2047. Och sen om du fastnar så hittar du facit i 314 och 315. Okej. Nu ska vi börja med den. När vi pratar om subtraktion då har vi minus emellan två termer. Det finns olika situationer när vi kan stötta som vi kan stöta. Till exempel Vi har två positiva till dessa första. Så vi har till exempel Sju och sex. Och sen vi har negativ där. Och sen vi har en ett positiv där. Det brukar boken skriva i uh, parentes, jag skulle ha gjort det från början, sen båda är, eller det här är positiv. och det här är negativ. Och sen här är båda är negativ. Så, och sen vi kan fortsätta det också. Så vi ska titta om det är 7 minus 6, alltså 7 grader, det blir kallare, så det blir en grad. Okay. Den är sen samma med addition. Och sen vi har minus sju, minus sex, det betyder det är ett kallt redan, det blir ännu kallare. Det är 13 Negativ. Som jag sa innan i min förra gång, eh, genomgång då, förra gången på den här. Eh, jag har sagt att om de har samma tecken då adderar man dem, Då blir det 7 plus 6 13 och sen tar man tecken till båda. Då. De är, båda är ju negativa. Här, den som jag ska titta här nu är ju den här. De. Så, och även den här. Okay ska titta på dessa. Om de som är bredvid varandra är lika så ändrar man det till positiv. Eller plus, eller addition. Okay? Så den här blir 7 plus 6, så vanlig addition. Då är det 13 och den här blir negativ 7 plus 6 som vi har gått igenom redan innan så subtraherar man dem och sen tar man den, ett tecken på den högsta siffran då. Så det är ju minus ett. Okay? Det är inte så mycket att gå igenom i den här därför har vi har gått igenom mycket i addition av negativa tal, de är nästan lika på något sätt. Det är på grund av de här som varför jag går igenom den, de som är bredvid varandra. Det är den som varför jag måste gå igenom. Så om de är olika som jag har gått igenom innan då blir det negativ eller minus, om de är lika då blir det positiv. Nu ska jag gå tillbaka i den här sidan nu då Sidan 33 och 34, Då kommer jag att titta på den. Eh, eller du tittar på den menade jag och sen du ska jobba med 36 till 47 i boken. Om du har fastnat någonstans så eh, tittar du facit 314 till 315 eh, rätta dig själv och sen om du har fastnat så fråga mig om det är jag som är jag din lärare. Om det inte, fråga din lärare. Om du jobbar helt distans det är det lite svårare. Men om du har lärare som du kan eller någon kompis som du kan eh, fråga så det är det bästa. Så, so, ha det så bra. Vi ses till nästa genomgång.